med RSL? Det är jag. Och vänta, jag går ju... I charge. Hörrni, vi måste försöka, vi måste lära Ville hur man går. Vänta, jag går ju när jag håller i vänstermusen. Titta på den här då! Here, have some mine! Nej tack. Okej, kan vi gå nu? Vad är det här? Jag flög ut genom dörren. Är det här för vart skärmen svart för nu då? För att det blir så. Men Marcus, kan inte du lära Ville hur man gör så kan jag... Benjamin... Nej, jag vet. Man trycker på knappar och så händer det saker. Va? Frys mig inte, snälla. Jaha! Bränn skogen! Adam, har du... Alla spe... Aj! Nej, det är... Oh, I am out of here. What the fuck, var det där? Hur resar jag Benjamin? Titta, du har skadat mig nu, titta. Jag kan inte hela mig. Marcus, hur resar jag? Jag är död. WA! Yay. Titta nu, nu har jag vatten. Vatten och el går inte av samma grej. Alltså, du lägger ihop spells där nere med de olika elementen, gör du. Kastar dem med höger med huskläck. Kan man heala dem och typ... Vad fan är det där? Du är grym på det här, Gustav. Jag bara trycker på allting! Jävlar, jag dog! This is one dead moose. Yes. Men det finns en älg på varje nivå. Marcus, hur kutar man? Du fick fullt hoppen när du var. Jag ville bara veta hur man sprintade. Titta här! Det finns två spells ni måste kunna. Okej? Okay? Bla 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 bla. Jag förstår ingenting. Bla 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 bla. Jag har ditt arm borta. Fuck off, Marcus! Den där är min! Ta den! Ville, stå still, ska jag heala dig? Fan, jävla CP. Kan ni ta det lugnt? Jag healar er! Du dödade mig. Vad fan? Ville, sluta tända eld på mig! Nej, jag dog! Benjamin, resa! Jag dödade mig själv. Där har vi haste. Oj. Du dör inte. Du är blöt. Själv, och sen använder du healing. Snälla, resa oss. Använd eld på dig själv. Du måste använda eld på dig själv för att bli torr. Så, nu. Okej. Okay. Det där är helt. Resa nu, är det snäll. Resa oss nu. Hejdå. WA. Jag livar. Okej, okay. Håll er ett steg bakom mig nu, för det här kommer bli... Aj. Alltså, fuck you! Vad fan? Sluta frysa mig! Nej! Okej, okay, det där är bara lågt. Vad gör du? Snacka om samarbete här. Bra att vi har någon i gruppen som kan... Få oss att hålla ihop i alla fall. Ressa oss nu. Ville, sluta fucking döda mig. Först, annars kommer ni bara. Nope, Marcus, seriöst. Marcus. Fan. Jaha. Vi blev besegrade. Vi är besegrade, vi har inte träffat ett monster än. Ja, men ska vi köra lite seriöst nu då? Nej. Ja. Okej, kanske. Hej, vad fan? Du dog. Fan, jag dödade alla. Nej. Jävla tar! Vad fan händer med mig? Nej, använd inte crash to death, fan. Oops, fuck. Notering, spells som crash to desktop och lightning är random. Så att man kan döda sig själv med dem. Berätta Benjamin. Wow! Ja. Okej. Okay. Ja, använd... Vi ska använda frost för att ta oss över. Okej. Okay. Det här är samarbetsövning nu, kör! Aj, vad fan, pris inte mig! Jag kommer inte förbi! Vad fan, jag fastnar!
Älgen har fastnat! Alla tillbaka innan vi dör. Älgen har fastnat! Hur rör man sig på det här spelet? Jag kommer inte loss! Du är frostig. Gustav. Alltså fuck you seriöst. Fuck you seriöst! Vi dör! Åh nej, nej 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 nej. William, vi gör det här, okej? William, jag råkar mosa dig. Jag vet. Förlåt. På stranden. Kan ingen ressa, jag hatar det här. Så, när jag kommit över så ressar jag. Så. Är det magi? Ta upp den. Så det känns som den där bästa healspellen, de där bomberna. Ja, det verkar ju så. Lite effektiv är den. Ah shit, han fick inte tag på osten. Det är då man får i på. Så fuck you. Jag hatar det här spelet, seriöst. Seriöst, jag hatar det här spelet. Vi måste... Oj, det var fel. Låt Marcus bygga bron nu. Hur bygger du bron, Marcus? Jag använder frost, en frost, shift och sen right click. Då gör jag en area effect isbom. Där. Get over! William, kom hit, annars dör alla. Men fuck också. Okej, William. Ett bomb. Aj! Sluta! Försvinn. Asså? Runt den, någon som är sönder. Frys inte varandra, snälla. Så, let's get moving, shall we? William. Alltså, vad gör ni där nere? Ville, sluta skjut på mig! Jag håller på att dö här. Din jävla tag! Rätt! Ah, fan, jag kommer dö! Ja. Den fan ska kassa eld! Nu drar vi ifrån... fan också, det var fel snubbe. William. Hej, William. William. Okej, vänta! Benjamin, attackera mig med ditt svärd. Hur gör jag det? Om du håller in shift. Ja, just det. Är det här ett svärd? Japp. Yep. Dina pilar. Det är en random effekt tydligen. Ja, du frös mig. Det är random effekt beroende på när du står. Aj! Vad fan? Vilja, Bena. Nu är jag så Vilja. Bra. Du vet hur du använder armborstet, ja. Inga frysminer, tack. Använd inte. Jag kommer inte ihåg vad det var. Oh, vi kan behöva en checkpoint. Grabbar, jag är fast. Ville! Vi kommer ju över. Get over here. Ja, jag dödar alltså, dig. Fuck you, jag orkar inte det här spelet. Men Marcus, det där var orättvist. Why do you do that? Sol, vind och vatten. Jag ska springa hela dagen. Du får steam då. Hej, en hagga. You look like some sort of wizard. Vi ska skjuta eldklot från händerna bara. Nej. Nej, inte vi. Goblins, här har vi mått. Snälla, ta inte död på dig själva. Fan. Okej, döda honom med... Det är vägen! Döda honom med ditt svärd. Hur då? Shift. Left click. Ska man döda den där goblin? Ja, det ska. Det var inte så särskilt svårare. Jag fick first blood eller vad? Dö bara. Så, nu ska jag visa er en grej. Vem vill ha svärdet i stenen? Kom hit någon av er. Jag kan inte hila! Nej! William, snälla, inga stenväggar. Okej. Ville, jag kan inte hila. Hörrni, kan vi sluta spamma saker på... Ville? Kan vi fan ta lite... Hur kan du speeda dig, Marcus? A! William, A! Ja, du är blöt. Använd eld för dig. S, F! Jaha! Du måste... Vad fan var du där? Kan vi sluta dampa nu? Dyg, William. Okej. Aj, helvete! Ja, men du var blöt! Du är blöt igen, Benjamin! Bra. Hur kan ni sluta elda varandra? Men, William! William, jag ska snart one-hitta dig igen, då man får sådär. Där! Ressa mig. Ja, jag kommer hålla mig i bakgrunden och ressa er hela tiden.
Jag är mentorn, jag är den som står i bakgrunden. Jag ska döda den. Jag fick ju. Jag tycker om Williams samarbete. Varför dog jag? Jag har ingen aning, Ville. Vilken dag de inte upptäckt den eller? Ja. Precis. Då måste jag typ prova mig själv. Alltså jag hatar Benjamin. Fuck you, Marcus. Fuck off! Jag hatar det här spelet. Varför vart du one-hittad? Jag vet inte vad du gör, William. Det kommer troll nu, vi måste samarbeta. Sorry. Jag kan samarbeta. Han är Captain Björn. Captain Björn. Ja, alltså ni suger på aima. Seriöst, ni är så sämst. Säger han som skjuter på oss. Kan du resa mig? Sen kom det. Sen kom det, hör blodjo. Sen kom det. Sen kom det. Här är det. E och S. What the fuck är det här? Är det bra att gå? Det är en med bomber. Nej, det var inte bra. Wow. Alltså, Ville, du ska inte hålla på med bomber. Level complete. Wee! Gustav, du hänger efter. Vad fan? Vänta på mig! Dra i alla. Ville, är du och jag hela natten? Ja, fast jag ska jobba imorgon. Faktiskt. Jag vill döda massa monster. Jag vill inte det ska vara svårt. Det här är åslätt. Nu ja. Är det svårt, William. Du kanske inte märkte det, men det går alltså, jävligt. Alltså, i kapitel 5 finns det en boss som jag inte kommer förbi även om jag kämpar. Vad är det för boss? Jag vet inte vad han heter, men det är typ en stor ork eller något. Khan. Ja, det är Khan. Jag tror det är det. För han skadar som fan. Mitt sätt att komma runt honom var Commando Knight och Warmage Staff. Men när man fler, då är han nog enkelt. Och Warmage Staff gör att han får dubbelt så mycket HP. Där inne finns en bok. Hämta den, my minions. Blablabla. Vart är den fjärde alls? Där nere. Aj. Döda dem för fan. Varför lägger mina minor av bara? Varför dog jag? Ja du, det undrar jag också. Rösta mig. Du använde nog el när du var... Jag använde el när jag var i vattnet. Fast man blir inte blöt om det är is. Vad fan var det där? Vad fan? Lägg inte upp massa stenar överallt, snälla. Det är så störande. Jep, William, extremt störande. Okej. Okay. Ingen lägger upp miner. Kill the farmer! Utan slott. Kom igen nu! Fred! Fred! Kom igen nu! Alltså, fuck you, Gustav, ge dig! Lugn! Fred! Kan vi döda Gustav? Han dödar mig! Rösta oss nu. Ni kommer dö! Nej, det kommer inte, för jag har gjort det så jag sätter på. Ja, men rösta oss då. Så vi också får prova. Alltså, grejen är att jag inte ens lärt mig, det är därför jag vill testa. Jag måste bara bli av med goblins, så! Nej. Här är jag här. Och här är jag. Alla rättade, jag kommer stå i hörnet och döda goblins. S, D, F, V, nej, S, Is, S, D. Jag ska ha hand. Är du för oss? Det märktes. Det drev. Skip. Oj, jag kan inte trycka skip. Ja, det kan du. William får göra allt. William och Gustav. Jag har gjort det här förut. Ja, William mest. Vadå, vad ska jag göra? Vi kan ta ett... Börja med att hämta... Oj. Jag kan inte göra någonting. Hallå? Stadad. Varför kan vi inte röra oss? Ja. Fy fan, vad seg jag är! I have a pistol! Jag har en crowbar. Nu är jag nästan glad att du stämmer långsamt. Fuck bro. Jag kan heala er. Ja,
Vad fan, Gustavus? Jag går bara så fort jag kan! Heals undead. Undead. Vad fan, Ville? Ressa mig. Går det ens? Inte just nu, vi har ett revive. Jo, det har ni ju. Nej, det gick inte. Inte än. Men hur länge måste jag vänta då? Det är så inte så länge, jag får inte resa snart nog. Dessutom spelet typ. Vänta på mig! Ja då. Fan. Är det här typ blod eller någonting? Det är vin. Du går ur vägen. Måste fixa vet allt det här. Men fan, vem utav er egentligen? Jag är den röda som ser... Ville Gud gissar jag på, eftersom det är han som eldar på mig. Det är Benjamin som är tronsnubben. Benjamin, håll shift och attackera någon. Håll shift och skjut, va? Shift! Alltså jag hatar det. Benjamin, vart är du? Shift, Benjamin. Jag seriöst hatar den som gjorde det där mot mig. Men jag kommer aldrig hinna över! Fuck you! Fuck you, seriöst! Ni vän, kom inte ens. Hur fan ska jag hinna över det här? Fan! Nej! Du kan ju fortfarande gå! Nej! Vad fan gör ni, fitter? Ja, men titta, här är en sten. William, nej tack. William, här är en sten. Jävlar, sten. Vilken sten? Ja. Nu är den uppladdad. Jag dödar den. Okej. Okay. Den är god. Vi tar den enkla vägen ut. Skulle man fucka? Om han hade. Vad fan? Driver du med mig? Du driver! I'm getting out of here. Så. Alltså det där måste vara skämt. Vad fan? Ingen använder minor eller sköldar, okej? Okay? Så är det, bara minor och sköldar. Okej. Okej, nu kör vi. Alltså fy fan seg jag är. Ja. Jag kan bara hela mig med el. Glöm, så ska jag visa dig vad en elak spel är. Gustav, du är bra. Stå bara där. Oj, jag missade att träffa en magik här i bakgrunden. Jag vill inte ha kvar här längre. Nu vet du hur man laddar upp spelet. Det är det som heter Gandalf. Ja. Ja, du ska följa med mig. Du kommer med mig. Ja, men jag ska visa dig varför. Ur väg. Knocka mig inte snälla. Det var nog viktigare. Du kan inte överleva det här just på Benjamin. Blä. Jag gjorde nyss 10 000 damage på Benjamin. Hur? Jag ska nog inte berätta det. Ska vi fortsätta? Ja. Vänta på mig, fitter! Varför boostar du inte just den så blir du lite snabbare? Det här är, det här är min boost. Steam! Vad fan är det där för något heal? Wow. Vad fan hände? Marcus, berätta hur jag gör den där 9000 abilten. Vet du hur man gör is? Ja. Fyra sådana och en sten. Nej. Alltså... alltså, fuck you. Alltså, du ska inte berätta sånt för Benjamin. Benjamin är ljusad. Kan vi ta gå vidare? Okej. Okay. Rest, please. What is that sorcery? Ska man skita i? Vill vi inte ha någon achievement som skiter i? Jag tror vi kan skita i när vi bara vi. Ja. Kom, jävla fetto. El och arcane. Nej, det är bara att använda el på dig själv. Antar jag.
Använd bara el på dig själv. Nej, men el måste gå så här långsamt. Jaha, mm-hmm. Så bra. Vadå, 4 is och en sten? Är det där som är så CP? Ja. Den one hittar inte alls det. Vet du om man gör is eller använder du bara frost? Hur fan gör man is då? Du använder frost. Jag kommer just på hur vi kan få Gustav att koppla det. Jag vet, nej! Sluta! Frosta, William, is! Ta frost och vatten. Och se hur det kombineras där nere. Jävlar. Let's get out of here. William, ånga, det är vatten och eld och is, det är vatten och frost. Kan inte jag lova? Om det eld går den så kommer vi vidare i det här spelet. Ska vi inte bara rusha igenom det nu? Så vi kommer någonstans, snälla. Vi kan sluta försöka döda varandra. Ja, alltså vi kör seriöst igenom det nu, kom här. Varför Gustav, jag? ASF en... Men jag använder det! Knuffa honom! Kan du resta går, mig? Det går långsammare om ni knuffar mig. Gör det. What the fuck? Hej! Jag är en utav er! Gustav kommer fan dö. Vad fan gör ni? Har du något emot att hela mig, Gustav? Nej, vart är du? Nej, jag dog med någon. Please heal me, eller rest mig. Vad fan sprängs jag för hela tiden? Nej, han är på mig! Han är på mig! Jag har en headcrab på mig! Han är på mig! Men jag har en headcrab på mig! Fuck you, seriöst. Vad gör ni? Va? Så. Alltså jag hatar benen min. Skit i vilja. Nu går. Senaste sekunderna har faktiskt gått bra. Jävlar. Så här kan man också göra för att ta sig framåt. Ja, jag vet. Det var det jag brukade göra. Men du flög inte mig. Den där är tokig. Går det bra, Gustav? Okej, okay, knuffar honom. Jävla tard! Putta han bara, heala han först. Suckers! Fan. Alltså du blir inte snabb någonstans av den där, seriöst. Vi måste knuffa fram Gustav. Okej, okay, det där funkar. Och hur gör man den där kulten? Det där är en aura. Men käften. Om man tar sköld och något element och lägger på sig själv, då får man en aura som gör en sen det elementet. Vad fan? Mitt spel dog! Kasplatt. Alltså det är ju inte ens svårt med den där isbollen. Ja. Du ska bara veta vissa av bossarna längre fram. Det går ju bra för Gustav. Vad gör den här jävla whispers och aldron? Vad händer igen? Varför skjuter du mig, William? Alltså fuck you, jag hatar ben. Alltså jag hatar Benjamin. Måste vi kolla på det här? Det måste vi inte, jag skippa. You can steal his equipment, det står här. Remember, if your body dies, you can steal his equipment. Du kan vara chef. Precis. Det står på tipset.